första gäddan för dagen, tagen av mig. Lite fin sår på sidan. Ja, fan vad gött. Släppa. Ja, gör det. Jag vill inte ens ligga det. Stack han eller? Nej. Ha? En five eller? Grattis Jocke. Dagens andra. Tagen på Sibel Magic Swimmer faktiskt. Det var ett nytt bete, så första på den. Jag har jättelite chanser då. Den här är hyfsad den då. Ja fan, väg den. Jag vet inte. Jo, skriv på kapsen, väg den. Fan, men det är på tid. Alltså det där... Den där var ju större än min i alla fall. Så, ska vi se. Vad tror du då? 2,3. 4. 2,49. Ja, se det. 2,5. 2,5. 2,5. 5,5. Fan, han var rätt fet ändå den här jäveln. Jag fattar inte hur de får ett bra grepp här på svansen alltså. Jag glider loss så fort jag försöker. Ja, men det är Öresjöjäddan vet du. Den hålar den vanliga jäder. Ja, men det är såhär äckliga. Wow, jäklar vad han stack. Hur känns det? Ja, det var gött faktiskt. Gött. Första efter en helt trög dag. Första på min Sibel. Så ser jag om han... Magic Swimmer om man har bytt sönderbitet. Ja, jag ska försöka kroka loss den jävla... Ja. Det är den jävla spinnen. Ser du eller? Nej men sluta Jocke. Åh jävlar, vilken stor kropp. Fan, fokusera. Jag vågar inte gå så mycket närmare för han kommer att anfalla mig. Håll fingret bredvid så man ser hur stor den är. Nej, det vill jag inte göra. Jag behöver inte ens ta upp i dagens första firre. Fredrik. Jag håller lite här. Hugger på ett eget moddat bete från Fredrik. 2,69. Dagens första. Och de här två dagarna största hittills. Ja. Hoppas det blir större. Han är nog simma rätt så snabbt. Jag har inte varit uppe så länge. Han hittar tillbaka honom. Kolla där, det sticker han. Yes. Boy. Så, dagens största. Är det bra size? Oj, ja det här det är nog fan. Är PB eller? Wow! Den här är ju... Ja. Han får fan inte slappa nu. Jag är orolig för de här klockan sätter sig i egen stor i förra gången. Helvete vad han kämpar. Här har vi han. Gå in helt under dig. Nu. Du ser den kroken så att det inte så jävla bra. Nej, jag såg det. Wow! Hoven hitåt. Hoven. Hovmästaren. Wow, den är stor. Ah shit, vad det blåser då. Wow, fan vad fin. Jag gissar på över 5 kilo. Om du lägger den här i hoven igen så börjar vi förbereda med vågsäck och sånt. Ja, kom igen då. Han ligger och... Han får ligga och vattna sig. Jag slutar okay. Filma en stund då. Ja, gör det. Sorry. Han är ju 5 mil.
Den står mellan 5,7. Fan, jag tror jag håller den lite snett, Jocke. Jag tror jag håller den rätt upp så. 5,7. Grattis. 5,72 till och med. Fan vad gött. Ska vi ta lite fotosession också snabbt? Fan, gå tillbaka då. Yes. Grann han var. Ja. Fan vad snyggt. Känns bra? Ja, det var gött faktiskt efter lite trögt fiske. Du, ja. Vet att du har lampan på. Har jag lampan på? Nu har den inte på. Fan vad gött. Det var en sticker eller? Fredrik drar en ilsken trea kanske. Va? Han tog den när jag vevade in som snabbast. Ja. Jag bara körde fort så in i helvete så högg jag. Jag tänkte jag satte mig i ankarten. Största för mig idag i alla fall. Ja. Jag ska backa lite. Fredriks största idag. 2,97. Fin gädda. Yes. Jag släpper den på din sida så du filmar det. Ja, det är bra. Ja, hej Fredrik. Tack. Hej. Ja. Vad fan? Och då är det han som vart och snippat på den här bilden. Ja, fan vad stark eller? Ja. Fan vad snyggt. Snyggt jobbat. Ja, gött. Fan, Jocke har stått och vertikalat med den här abborrförade jiggen där. Hela jävla morgonen har han stått och försökt att lura den här gäddan och sett att det har gett utslag på ekolodet. Det är nog knappt 2 kilo, men, ja, men jag är glad när det första vertikalade. Ja, självklart. Han får gå tillbaka. Ja. Jag tror alla till samma sida. Nej, jag ställer mig här. Men jag tycker det är snyggt när man får med. Så du leasing, ja. Så jag kanske kan. Snyggt. Fan vad roligt att det funkar. Ja. Fan, jag har stått och kollat på de jävla ekorna och tänkt, nej, men det kanske inte var en fisk ändå då. Nu var det fan. Ja.